Börja med att resetta shadow unit frame. Efter du gjort det trycker du på enable units. Kryssa ur allt som du inte vill ha. Efter du gjort det flyttar du grejerna till de platserna du vill ha det. Jag tar fyra rutor in och sen upp ungefär vid castbaren. Samma på andra sidan med target. Sen för att aligna det använder jag det fönstret. Det är på ett ungefär där. Efter du gjort det så trycker du på Glob. Kryssa i Target of Target, Pet och Fokus. Trycker du på Frame. Öka storleken till 120. Och höjden till 40. Går du tillbaka till units, kryssa ur alla igen. Sen går du in manuellt på target of target. Väljer frame. Y offset. 5. Lite för mycket. 30. Det blir lag. Fokus. Har vi inte framme på skärmen just nu. Så då klickar du på dig själv till exempel. Väljer fokus. Kommer den upp på höger sida. Flyttar den dit så länge. Tryck på pet. Frame. Den har rätt bra sån storlek. Väljer du på General och så scrollar du ner. Anchor point, hide, frame. Så väljer du left center i family och så player frame. Så den hamnar där. Så tar du X offset 30 minus. Så har du petframen ur vägen. Jag lägger något på focusframen, anchor point. Top left screen på anchor point väljer du player frames. Offset noll ställe. Sen ökar du höjden till samma som på target of target. Som var 30. Nu går du till global igen. Kryssa i alla. Sen väljer du general. Kryssa upp på 30. Sen trycker du på units igen. Kryssa ur alla. Sen general. General lock frames. Close. Klar.